Var femte skolungdom i Sverige anser att man får kalla sig svensk bara om man är född i Sverige. Det här visar en färsk attitydundersökning bland landets unga som presenteras idag. Undersökningen som genomförts av FN:s flyktingorgan UNHCR i samarbete med organisationen Friends visar att Sveriges ungdomar generellt sett har låg kännedom om ensamkommande flyktingbarns situation. Drygt var femte ung anser att ensamkommande barn som tvingas fly till Sverige utan sina föräldrar inte ska få stanna kvar här. En annan fråga i undersökningen är, när anser du att man är svensk? Och där svarar också nära var femte ung att man är svensk endast om man är född här. Rapportskrivarna tycker detta är en oroväckande attityd och uppmanar nu landets skolor att hjälpa eleverna att få en bättre förståelse för flyktingbarns situation. Här i studion nu Linda Bonaventura som är projektledare för det här kunskapskampanjen här i Sverige på Friends. Hur allvarlig tycker du situationen är? Den här rapporten är ju en riktig ögonbrynshöja får man säga. Ja, vi gjorde ju den för att vi ville se hur det ser ut. Vi är väldigt nyfikna. Vi vill veta hur ser det ut bland ungdomar i Sverige. Vad har de för kunskap om ensamkommande flyktingbarns bakgrund? Och den här femtedelen som då svarade att de inte tyckte att alla barn skulle få stanna. Där var det många bland de öppna svaren som gav anledningar som att det är bäst för alla barn att få vara med sin mamma och pappa eller med sina släktingar. Och det är ju väldigt fina svar, men det säger ju också någonting om hur lite kännedom man har om de här barnens riktiga bakgrund, eftersom inte de alternativen faktiskt finns i de flesta fallen, och det är därför de kommer hit. Varför är kunskapen så låg, tror du? Jag tror att det generellt sett är väldigt svårt för oss i Sverige att relatera till de här flyktingbarnen. Vi har inte haft krig i Sverige på flera hundra år. Och vi har väldigt svårt att föreställa så hur det är att till exempel hänga under en lastbil i 36 timmar utan mat eller vatten för att färdas över ett lands gräns till ett annat. Att ha såna här svåra omständigheter i sitt liv, det är svårt för oss att relatera till. Och därför tror jag att vi helt enkelt saknar medvetenhet om det. Flyktingbarn och ensamkommande flyktingbarn, man rapporterar ju om det mycket i media, både tidningar och tv och radio. Men har man det på agendan i skolan? Lär man skoleleverna någonting om de här sakerna? Nej, vi tror ju inte det. Alltså det har gjorts tidigare undersökningar kring lärare som jobbar med ensamkommande flyktingbarn. Och där säger varannan lärare att de saknar kunskap om just barnens bakgrund och vart de kommer ifrån, vad de har med sig för erfarenheter. Så att vi ser att det finns en jättestor brist men också en stor efterfrågan. Det är väldigt många skolor som redan har visat ett stort intresse för den här kampanjen. Hur yttrar sig de här siffrorna som ni kommit fram till? Hur ser man dem i samhället, tycker du, bland unga? Ser man en liten tolerans eller finns det några sådana tecken? Alltså det beror ju på hur man tolkar de här siffrorna. För man kan ju också säga att de 78% som har varit positiva till att alla ska få stanna, de visar ju väldigt stor solidaritet och medmänsklighet. Samtidigt är det så att när man pratar med nyanlända elever eller ensamkommande, så de kan känna sig väldigt trygga i den klassen de börjar i från början, där de har andra som också har erfarenheter av att komma från andra länder, medan det är mycket svårare att integreras med de svenska eleverna. Så jag tror att det yttrar sig som så att man känner ett visst utanförskap, att inte svenska elever kanske vågar fråga så mycket om deras erfarenheter och bakgrunder. Det är väldigt, väldigt abstrakt och svårt att sätta sig in i. Hur motiverar unga att de tycker att bara om man är född i Sverige så får man kalla sig svensk? Vad får ni för svar på de frågorna ni ställt? Ja, alltså de har varit väldigt korta svaren i den här undersökningen, så att det kan jag inte svara på så himla mycket mer än just det. Hur ser du på det resultatet då? Ja, alltså jag ser på det att det är ganska, jag tror det är ganska svårt att komma som flykting till Sverige. Alltså att även om man är andra generationen så möter man ändå ett motstånd i när kan jag bli accepterad som en svensk medborgare? Alltså man förstår vilket motstånd man måste verkligen kämpa sig igenom. Ni har ju flera frågor i den här undersökningen. Vad mer skulle du vilja lyfta upp i den? I undersökningen?
Ja, alltså, jag vill också lyfta fram de här 78% som är positiva. Alltså, jag tror att barn och ungdomar generellt sett vill att de flesta ska känna sig delaktiga i gemenskapen. Mm. Och i den här frågeställningen som vi har också, vad kan man göra för att få någon att trivas i ens klass som har kommit från ett annat land? Så finns det ju jättemånga spontana svar av att försöka bli kompis med varandra, prata om hur den personen har haft i sitt andra land, förstå vart den kommer ifrån, att läraren förklarar för oss vad som har hänt i det landet. Så att egentligen tror jag att barn är generellt sett, de vill veta. Och det krävs av vuxna att man tar ansvaret att ge den kunskapen till dem. Är du förvånad att skolelever inte fått den här kunskapen? Borde den så att säga ingå i de befintliga ämnena? Det är ju någon form av nutidsorientering. Att man får beskriva till. Alltså skolan har ju ett jättetydligt demokratiskt uppdrag. Så att använder man sig av de här verktygen som vi har i den här kampanjen, då jobbar man ju verkligen med skolans demokratiuppdrag. Mm. Och det ingår i skolan att lära sig om vårt samhälle och om övriga världen. Så att, jag kan väl säga att det märks att det finns en stor efterfrågan. Jag är lite förvånad kanske att det verkar vara så svårt att få in det. Vems ansvar är det? Är det skolorna själva eller är det på ett högre nivå? Är det politikerna som måste tydligare rikta sig, eller vad ser du själv för åtgärder som man behöver göra? Ja, det är en väldigt svår fråga att svara på för mig. Alltså, det är väldigt många olika instanser som behöver ta ansvar i en sån här fråga. Det är ju både på politisk nivå och rektorer och lärare. Men det kanske inte bara kan ligga på lärarens ansvar. Det behöver finnas strukturer och riktlinjer för att man ska få trygghetsarbete att fungera. Mm. Nu presenterar ni den här undersökningen idag. Har du redan fått reaktioner eller vad hoppas du att den ska väcka för reaktioner? Jag hoppas ju bara att frågan ska komma högt upp på agendan och att lärarna förstår att det här finns det ett jättebra verktyg att arbeta med. Okej, tack så mycket för att du kom hit, Linda Bonaventura.